Come
Trycka ner dem lite. Corner, lad.
Det är nummer 8 i Kiruna som ger bortalaget ledningen. 1-0. Rami Sulaiman i den 13:e matchen.
Hey, Brandon! Help! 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 Help!
Come on.
Hey, Ben!
Bo! Cool, man.
Come on, make it easy. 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 Come on, make it easy.
Då var det dags för andra avlägg. Sund, Kiruna 0-1. Då kör vi. Yes! Yes! Adam! Take time, take time. Hey, Houston!
Kiruna FF ökar på 2-0. Nummer 16, Gibson Theodore Bartsley. I den 48:e matchminuten. Who's your eyes? Come on, come on.
Det är nummer 8 i Kiruna, Raimi Sulaimon, som varnas i den 52:a matchminuten. Yes!
För hemmalaget 1-2, målskytt nummer 10 Ali Mahmoud, assisterad av nummer 8 Samuel Kett i den 61:a matchen. Ja, du vet när han brukar med säkerhet.
Våra gäster gör ett byte. Utgår nummer 12, Emil Björnström. Inkommer nummer 13, Fauzi Mohammed. Detta är den 66:e matchminuten. Innanför dig! Ja, ja.
15 gult. Okej. Varning Kiruna. Nummer 17 Elias Johansson i den 72:a matchen. Det är många, lägg inte. Det är många, lägg inte.
Ali, Ali. Ali. Gibson! Vite, tränare! Fortsätt, ajde! Vite! Sun! Vite! Tio minuter kvar! Negativ resultat! Kom igen! Vi tackar Semir Sarja, Arte Salka och Jesper Norberg för ett väl genomförd match. Och välkomna in nummer 16, Melke Norén, nummer 24, Samuel Tadese och nummer 18, Adis Sabotin. Det är den 76:e matchen. Vänta!
Kom igen, Rosa! Sista kriget nu! Kom igen!
Radja, kom igen! Utan upp! Andra boll, Elias! Ja! Mina damer och herrar, vi har en kvittering. Nummer 4, Bensley. 2-2, 85 minuter stund i. Kiruna byter i den 87:e matchminuten. In kommer nummer 14, Patrik Mulianti, och utgår nummer 17, Elias Johansson. Wow!
Bra, vi fortsätter! Du får kriga sista nu! Rätt, Patrik! Vi har ett gult kort på nummer 4 i Sundbens lane. Tackar båda lagen för en spännande match.
2-2. Slutresultat. Målskyttar för hemmalaget. Ben Slade